Olof! Vad? Har du vatten? Det är två axlar. Jag har vatten, strandsatt. Här. Fort. Oh, ta upp dem. De är räddare. Gud. Vänta du. Ja. Kom med här. Vad händer om jag placerar den här? Vad händer om man lägger in en axel i kistan? Ja. Oh. Du menar så här? Vänta, va? Ja. Ja, men kolla. Det är perfekt. Det är en massa axolotls. Ja. Jag fick en idé, hör du. Vänta, vad ska du nu? Man skulle ju kunna göra så här. Vänta. Nej. Oh. Men, va? Eller hur? Åh, fräsig. Bakom dig! Bakom dig!